Det där var ju riktigt jävla fint alltså. Hallå där, jo det är så här att när jag spelar in så spelar jag in på ett sätt som gjorde så att man hör väldigt tydligt när jag trycker ner knapparna och det kan vara väldigt irriterande kan jag förstå. Det är liksom, ja, fy fan. Men jag spelar in i typ 2 timmar och det är liksom en jävla massa. Så jag orkar inte köra om allt det, jag är hemskt ledsen men jag hoppas att det inte gör så mycket. I vilket fall så börjar video nu. Enjoy! Tjena tjena i Mandelskogen och hjärtligt välkomna ska ni vara till Dishonored. Jo, nu är det dags, nu jävlar är det dags och jag har sagt det förut och nu är det dags. Nu är det dags för Dishonored. Fan vad nice. Som ni vet så har jag redan kört igenom spelet, men det är ett väldigt bra spel. Och jag körde igenom det på low chaos, så jag har ingen aning. Jag har ingen aning vad som händer om man körde på high chaos. Vilket jag tänker göra, jag tänker döda varenda jävel jag ser, oavsett om de är civila eller inte, så bara ska alla dö. Och det är så det funkar, okej? Okay? Fan vad nice. Vi kör på hard. Jag är för dålig för very hard, men hard funkar nog antagligen, kanske. Kan vi hoppas. Sådär. Accept. Okej. Corvo, if only there was someone else I trusted to save, so that you could remain here. But there is no one else. And the spymaster was right to insist that I send you. The plague has taken so many, and we must find a cure. When you are near, my heart is at peace. Emily and I will count the days until you return. Hurry home, and bring good news. Jag är ju den nya snubben som jag alltid har med mig bra nyheter. Ja, mikrofonen verkar funka som det ska. Stop the hand. Casting off. We're away. Hey. Take us straight to Dunwall Tower. Fort Corvo has news for the Empress and we've come a long way. A long way to bring bad news. The sailors say there's a curse on us. Black magic. Superstition. For all we know, there's a cure for the plague by now. Maybe. We live in strange times. Sending the Empress's bodyguard away for a couple of months, that's unusual. Well, this was important. We need help with the rat. Wow, kolla den valen. Det är så jävla sjukt. Fan läskiga valar alltså. Det är så snyggt. Jag älskar designen på det här spelet alltså. Oh yeah, up she rises, oh hey, up she rises, oh hey, up she rises early in the morning. Det är mycket vatten, det är jävligt snygga vatteneffekter, man blir så här. Det vattnas i munnen, kolla, man bara bra, bra. Jag är i och för sig också världens jävla steampunk-nörd, men ändå. Hej, vattsofficer. Yes, it was very fair. Hej, kapten Kunov. Yes, the pressure was too low. All these new machines can touch. Welcome back, Lord Protector. There he is. Good voyage, sir. Yes, very good voyage indeed. Jag svär att det finns någon. Wow. Det finns någon easter egg här bakom. Fewer ships moving along the river now. The plague. Damn it. Okej, jag kanske inte skulle ha svurit på det, men jag var inte seriös på käften. Jag har faktiskt aldrig varit här bak. När jag körde första gången så var jag så ivrig att typ utforska, eller komma vidare i storyn menar jag. Så jag har utforskat inte så mycket. Men det verkar inte finnas mycket att utforska ändå.
En kedja. Hallå där. Her Majesty is waiting in the pavilion. Oh nej. Hello, sir. Hallå där mannen, du har ett väldigt fint skägg. Om jag hade ett sånt skägg så hade jag haft det och älskat det väldigt mycket. Du ska vara stolt över ditt skägg. Ah, oh, nej. Corvo, you're back. Emily. Kran. Will you tell me about your trip, please? Were there any whales? Ja, asmånga. Let's play hide and seek first. I'll cover my eyes and you hide. Bara innan jag säger. Mother's busy talking to that nasty old spy master. Okej, go on. Okay, here we go. Ja. Howdy, howdy, howdy. Kom igen då, Emily. Jo, jag har lite speciella, vad heter det, kontroller. Att, vad heter det, jag har högerklick som högerhand och vänsterklick som vänsterhand. Det är typ tvärtom annars. Och det blir jag jätteförbannad på, både i Skyrim och i det här spelet. Me, nej, men tjena. All right. De har alltså svårt att göra barn i spel. Ja, ja. Fan är hon? Oj, jävlar. Nu är jag rädd alltså. Ta vi det här. Nej, spring inte upp här, fan. Om du gör det, jag slår dig, ja. Hallå. Okej, you win. Skojar du? Ja, det funkar. Wow, jag sprang fram till när jag vann ändå. Hon är inte så bra på att leta, alltså. Kanske behöver glasögon. Trappor. Jag har alltid varit förtjust i trappor. Fan vad nice. En prästgästamine. Welcome home, Lord Protector. Tack så mycket, Campbell. Stop moving, Campbell. New Corvo, welcome back. They sent him all around the isle to beg for aid. Oj, förlåt. A waste of time. My elixir will banish the plague from this city. Keep still a little time to see Campbell. I'm not so sure that painting looks like Campbell. Jag håller med dig, Emily. Sokolov är en jävla bitch. Saw my improvements to the water line. Fan, vad dålig du är. She was enforced to paint. The high overseer is no beauty. Ja, det är bra att du tycker det i alla fall. Erkänna att han har en fleecejacka på sig ändå. Det där är fan fleece. Säg inte något annat. Jag är fan fleece. Förlåt. Det där är fan fleece. Det är jobbigt att artikulera med den här jävla tandställningshöven. Ja, hallå där. It was a fool's errand, Corvo. The plague comes from inside. We must all strengthen our faith. Ja, jo, så är det säkert. I must ask you to hold your own. Haha. Jag snodde din sida. No foreigner can save us from the consequences of a corrupt society. No fancy elixirs. Jag känner att du är en snubbe som jag inte tycker om. Okej, vad fan tog Emily vägen? She'll see you at once. Du har en väldigt fin mustasch. Kan jag få den? Kom igen då, jag ber dig. Om jag inte får den så ska jag fan skära av den från dig, okej? Precis. Jessamine! Snygg frilla, Jessamine. Hello there. Corvo. Days early, full of surprises, as usual. Saruman.
Nej men hej jävla. It's a fair wind that brings you home to me. What news? What? Nej. Vad gör du? Nej. Alltså jag vill nästan ha vakter där. Tänkte om det kommer upp någon snubbe som är typ packad eller något, så bara måste jag ta hand om det. Jag orkar inte. Jag typ dödar folk då. Du vet ju, jag har aggressionsproblem. Jag är inte equipped att hantera ofarliga saker. Ja, hej. Jag får ett brev. Det är porr. Sånt du gillar. I hope that one of the other cities had dealt with this. We need some cure. This news is very bad. We're at the breaking point. The cowards. They're going to blockade us. They'll wait to see if the plague turns the city into a graveyard. Are you okay, Mother? You seem sad. Yes, don't worry, darling. Mother is fine. Man pratar inte om sig själv i tredje person. Det var han, den där konstiga advisor-snubben. What? Hej, det är snubbar där borta. Va? Va? Åh, nej. Nej, du ska fan inte ta min fru. Eller min whatever. Vad fan heter det? Hallå, har jag ingen... Nej. Nej, men vad fan? Corvo, thank you. If you hadn't been here. Fan! Mommy! No! Get away from her! Smack. Oh, mommy! Dude! Get away! Fan, vad otrevliga jävlar ni. Jag hatar det. Du, din... Douchebags. It's all coming apart. Oh, nej. Find Emily. Protect her. I will. Only one will know what to do. Won't you? Corvo. Yes, I will. I will avenge you. Lord us all. Look at what he's done. Yes. Nej, inte mustaschsnubben. Jag tyckte ju alltid om dig. What did you do with young lady Emily, traitor? Jag mördade henne och stoppade henne i min rumpa. I'll see you beheaded for this, Corvo. Oj då. Men alltså, nej, fan, nej, måste jag... Han slog mig. Sex månader har passerat sist du var anklagad för av den royala spionmästaren för att ha mördat kejsarinnan och kidnappat hennes dotter Emily, den kungliga heir. Jag vet inte vad det heter på svenska, det är svårt att komma ihåg. Nu är du väglåst i Coldridge Prison och tiden för din avrättning är nära. Nej. Coleridge Prison. Order shall prevail. Åh, nej. Fan. Käften. Va? Nej. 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 Aj. Aj. Det där gjorde faktiskt jätteont. Fuck you! That's enough for now. Get out. Let's give the man some time. Think. Fan, vilken jävla douchebags ni är, så varför gör ni så här mot mig? The Empress is dead. Her daughter Emily is hidden away. No one will ever know the truth. Fan. Tomorrow you'll be executed. But it's for a good cause. Country needs strong leadership now. Someone to guide the weak. And that's where we come in. There was nothing personal in this. Even though you almost sank our plans. But it turned out well. You were in the wrong place at the right time. And someone has to take the fall. Det måste ju inte vara jag, vad fan. Goodbye, Corvo. Nej, men håll käften. God! Nej! Satan. Satfläsk i rumpan. Fan, vilka äckel ni är. Så varför gör ni så här mot mig? Shri Corvo. Smi
meal comes from. Mustafmannen, tack så mycket. Jag har varit jättehungrig. Råttjävel. We all start with innocence, but we would, but the wood deads, but the wood, the world. Deads us to guilt. The fuck is going on over here? Kolla vilket cool ställe. Där verkar det vara där man avrättar. Och där bajsar jag. Fy fan vad... Ja, jag kanske borde typ vara lite mer så här. Använda lite mer precision när jag skiter. Det ser inte så... Ja. Mm. Vatten är alltid gott. Mm. Okej, okay. Ja. Vilken bekväm säng. Av sten. Och där kan jag inte säga vad det står. Jag kan inte läsa skrivs i så bra. Bröd. Korvo, vilka vi är irrelevant just nu. Vet bara att vi har tro på dig. Här är nyckeln till din cell. Om när du är ute så gå till förhörsrummet. Ta explosiva laddningen där och placera den på den yttre dörren. När bomben sprängs, spring. Spring mot floden och försvinn i kloakerna. Du kommer hitta saker som vi har stashat till det som är väldigt bra att ha. Fan vad dålig jag är på att översätta. En av fängelsevakterna har lämnat ett vapen utanför din cell. Och god lycka. God tur. Vi behöver dig levande och väl för vad som är på väg. Eller vad fan man ska säga. Dun. Nej, jag har typ hosat folk här. Fy fan vad äckliga han är. Okej, Kimmy. Okej, nu jäv. Tja. Curse those rich milk bloods for putting you here. Ja, det är sant. You're out. Good for you. Cut some throat. I will. Burn this place to the ground. Men det är precis vad jag ska göra, mannen. Okej? Okay. Ska jag vara sneaky eller mördare? Eller bara typ allmänt. Det är roligt att vara sneaky. Ja! Dö! Din satans mulpåse. Ja, men trodde du att du skulle kunna ta mig? Lol. Hälsoelixir. En pistol. Ja. Nu kör vi. Vad är detta? Bara valoljs skatter. Inga konstiga grejer. Ammunition. Mat. Och grejer. Mer pengar. Okej. Nu fortsätter vi. Dö era satans påsknablar och jävlar. Vad farliga de var. Loot. F. Fan. Alltså. Mer pengar. Spring. Okej, okay, jag ska vara lite mer sneaky nu. Det är faktiskt roligt att vara sneaky. Dun. Fan vad dålig. Yard. Interrogation room. Wonderful. Pengar, jag gillar pengar. Tja. Men vad har vi här? Orkar inte. Fan. When he wakes, we'll start again. Having him sign the confession for the murder is a critical
Douchebags.